allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi prata om Aurelia London som har en 12 days of skincare. Och den här är ganska dyr, vilket gör att jag förväntar mig ganska mycket fullstorlekar i den här. Aurelia är ett superhärligt, trevligt märke som jag tror att jättemånga av er kommer tycka om. De är, alltså förpackningarna är så jävla vackra. Och Aurelia brukar vara med i en hel del typ så här lådor från Look Fantastic, massor av adventskalendrar. De har en cleanser som är skitbra. De har också en dagkräm i en glasburk som jag tycker är så ljuvlig, som jag tyvärr inte kan på namnet på nu. Och ja, jag är skittaggad på testen här. Det blir en lite kortare video för det blir en 12 luckors sådana. Givetvis precis som alltid så länkar jag den här kalendern och alla andra kalendrar jag alltid pratar om i min beskrivning. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Men nu hoppar vi in i Aurelias adventskalender 2022. Jag har inte så mycket som snurrat upp den här. Wow. Jag är lite orolig över att den är så liten. För någonting säger mig att det kanske inte är så mycket fullstorlek i den här. Det står 12 days of skincare. Enjoy 12 days of beautiful skincare with a luxurious festive collection of Aurelia London favorites. Each day you'll be treated to the very best in natural, scientifically proven skincare with an extra special gift on the final day. Så, ja. Det är som sagt då väldigt likt typ tänket tycker jag. Vad är det här för ludd då? Lite som Sandy Riley eller något annat sånt där populärt naturligt märke. Som ändå fokuserar väldigt mycket på att det ska vara vetenskapligt bevisat. Och det älskar jag. Det är inte bara, åh här är talbar. Och njut av det. Man bara, what? Låt oss öppna den här då. Jag bara, låt oss börja med lucka nummer 2. Låt oss börja med lucka nummer 1. Jag tror det här kommer aldrig kunna gå att stå. I lucka nummer 1. Det är det här jag är lite orolig över. Storlekarna kommer vara ganska små. Och det är inte en jättebillig kalender det här hörni. Det här är Aurelias Miracle Cleanser. Och det var den här jag pratade om innan. Men den är jättetrevlig. Det är en väldigt rik men väldigt rengörande cleanser. Väldigt så krämig och liksom ger mycket till huden. Tar absolut inte ut. Men är liksom rengörande nog för en lite grovare hudtyp också. Eller en oljigare, ja, kallar det vad du vill. Väldigt trevlig produkt. Vi ska se, jag ska lägga den ner direkt. Det är inte lönt. Så den tycker jag jättemycket om från Aurelia. I nästa lilla låda så är det, nej, alltså man får inte, vi har pratat om det här förut hörni, i 12 dagars framförallt så får man inte ha utfyllnader. Och den här är svintrevlig till rengöringen och många andra rengöringar. Det är alltså 3 stycken, ska se om jag kan få upp en av dem utan att, nej okej, de kommer i en liten sån här pung, men det är 3 stycken muslinklots, alltså 3 stycken små tygstycken i muslin som hjälper till, det här är bambu muslinklots. Och de är väldigt, väldigt snälla, väldigt, väldigt mjuka, hjälper verkligen till att ta bort både smink och hudvård och så. Men alltså, det är 12 luckor. De här borde i alla fall ha varit i samma lucka. För det är inte, nu har inte jag min telefon precis så här, jag kommer inte ihåg exakt vad den här kostade, men den finns att köpa idag, så i länken här nedanför så kommer ni kunna klicka på den så får ni priset. Det är inte en billig kalender, så det borde inte vara någon typ av utfyllnad i den liksom. I lucka nummer 3 så har vi deras Perfect Sleep Pillow Mist. Det här vet ni också är inte min typ av favoritgrej. Då har jag dock inte luktat på den här. Men det är en Sleep Enhancing Mist. Alltså en mist som du lägger i kudden. Som har massa goa eteriska oljor som ska få dig att lugna dig och sånt. Jag får bara migrän och ont i huvudet. Med det sagt så kanske den luktar gott. Den är inte jättestor, alltså 15 ml. Oj då. Den luktar nog väldigt mycket för att jag är som ni hör väldigt täppt i näsan. Och jag känner ändå doften av den. Men jag kan inte säga exakt vad den doftar, mer än att den doftar väldigt örtigt. Och det är ju ofta så, det är som sagt lavendel, geranium som jag aldrig kan uttala. Gud vad mycket, jag har öppnat så mycket kalender idag, det ligger på hela marken. Geranium, lavendel, kamomill och neroli. Som allihopa kan vara ganska stickiga. Dock vet jag att det är jättemånga som älskar den här typen av produkt. Jag är bara inte en av dem liksom. I lucka nummer 4. Åh nej. Alltså what? Okej, det är i alla fall ett ögonserum. Men det är
Brightening Eye Serum. Det är 7 ml, så den är större än vad man tror. Den här kommer räcka en otroligt länge. Det här är deras Brightening Eye Serum. Och jag vet ingenting om den här. Den har protida, arnica och sheabattar. Så den är nog ganska fet. Men det är ett ögonserum som ska vara uppljusande. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi, det är den här som jag tycker om. Den här är också jättetrevlig. Det är deras Cell Revitalize Day Moisturizer. Den är whipped, alltså den är lite mossig i konsistensen. Och den har saker som probiotic, protida, aloe vera och baobab. Mycket svåra ord här. Men den här är jättetrevlig. Du vet, det här är ändå 30 ml. Så det här, den luktar starkt, men luktar sjukt gott. Det här är rent krasst en fullstorlek. Fullstorlekar för dagkrämer går på 30, mellan 30 och 50 mil. Och det är ju så helt klart den minsta storleken, men den här är skittrevlig verkligen. Mjuk och jättefin under smink, återfuktar jättefint, men inte är för tung. I really like this one. 6. Vad har vi här då? Cell Repair Night Oil. Den här är helt ny för mig. Det är en overnight boosting treatment med baobab, hemp och neroli. Så en hempolja egentligen. Väldigt inne. Väldigt populärt. Och jag gillar det jättemycket. Jag känner ingen doft på den, så den är nog inte superstarkt doftsatt. Add 2 drops into your palm of your hands, relax, inhale och massage into your face, neck och dekolletage. Man ska alltså ha väldigt lite av den. I like it, I'm gonna try that. Min olja som jag har i badrumsskåpet är faktiskt nästan precis slut. Så jag borde nog lägga in den nu, tror jag. Lucka nummer 7. Åh nej. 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 Det är inte en jättebillig kalender alltså. Jag blir orolig att jag har fel, men jag tycker till och med den här var ganska dyr, den här kalendern. Så jag förväntade mig jättemycket en 12 luckors. Det här är såna här återanvändningsbara klots, ni vet, till ansiktet. Och det är inget fel med det, en kalender. Jag tycker att det är trevligt och så. Men, och de känns väldigt så här i bra kvalitet och så. Men fan, då har vi fått 2 utfyllnader i en 12 luckors kalender. Och vi är inte ens färdiga än. Nu, det blir listigt. I lucka nummer 8. Vad har vi där då? Där är nattkrämen i samma krämformat som dagkrämen. Cell Revitalize Night Moisturizer med protida, chia och avokado. Den här har jag då inte testat, men I will. Aha. Oj. Locket följde med. Åh. Vilken konsistens. Även den 30 ml. Så riktigt bra storlek måste jag ändå säga att jag tycker. Kul, ska 100%. Oj, oj, jag slängde iväg min instruktionsbok. Men jag tror jag klarar av en nattkräm utan instruktionsbok, hörni. 9. I 9:an så har vi Brightening Anti-Pollution Mask. En 20 ml Purifying och Hydrating Detox Mask med Protida, Pink Clay och Calendula. Har inte testat, men absolut sugen. Jag gillar allting som är återfuktande och rengörande. Då är det stor chans att jag kommer kunna använda dem. So I like that. Lucka nummer 10. Snyggt, Margareta. Revitalize och Glow Serum. Med protida, hibiskus och baobab. Det känns som att den där baobab, som man säkert inte uttalar så, är lite utav deras grej. Jag tror att jag kan ha testat en mini av den här. Alltså en mini. Men jag vet inte vad jag tyckte om den. Alltså jag kan inte avgöra det på en så liten grej. Revitalize och Glow Serum. Det är ändå nice. Som sagt, det här är inte ett billigt märke. Det här är ett lyxmärke. Så att serumstorlekarna där och oljan av det. Jag är faktiskt inte ett dugg ledsen. Lucka nummer 11 då. Näst sista luckan. Där har vi Conditioning Eye och Lash Cleanser. Och vet du vad? Det här är deras nyhet. Såg jag bara i pressmeddelandet häromdagen. Så det är en ögon remover helt enkelt. Makeup remover typ, eller vad man ska säga. Jag vet inte riktigt varför det står Conditioning Eye och Lash Cleanser. Men det står att det är en Lash Boosting Eye Makeup Remover. Så att det är väl något magiskt i den som hjälper till med fransarna då. Men jag såg att det var ny, den är lite spänd på att testa. Och i sista luckan då i Aurelia Londons adventskalender så har vi fått en fullstorlek av någonting. Det var ju bra. Åh, den här är väl deras
Hero-produkt, eller? Det är alltså Probiotic Concentrate Treatment med Protida. This intensive yet lightweight formula supports the skin's natural process. Spännande. Den här har jag läst massor om, sett massa recensioner om. Verkar väldigt omtyckt, men aldrig använt eller testat själv. Och det är ju då en fullstorlek, 30 mil, vilket är jättekul. Och där känner jag väl ändå att värdet liksom kommer fatta lite. Precis som alla andra kalendrar som har bara ett märke i sig. Är du jätteintresserad av märket så kommer det ju vara värt det. Om du ändå liksom har planerat då testa någonting, du vet inte var du ska börja och så. Så är det här kalendern ett jättebra alternativ. Hade de, säg, gjort mirakelklänsen storleken större, kanske till och med en full size. Det kan inte vara jättestor skillnad i prisklass för dem när de gör den här kalendern. Om den här är i fullstorlek inte. Plasten är redan här, du vet så. Och i alla fall en av dessa bort, helt försvinn. Alternativt lägga den då i en annan. Till exempel den här hade kunnat komma med klänsen eftersom de är verkligen gjorda för varandra. Då hade jag typ tyckt att det var en ganska bra kalender. Men det är ingen billig kalender och du måste verkligen vara sugen på att testa märket om det ska vara prisvärt för dig. Och om det är det, då kommer du tycka om den här kalendern. Jag tycker att det är en härlig mix. Du får dag- och nattkräm, serum, olja, lite andra grejer du vet som rengöring, Pillow Mist. De är fina, de är otroligt fina till och med. Och jättetrevligt det som jag har testat. Så att jag tycker om den. Det är bara inte en 10-poängare för mig. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi definitivt i min nästa video.